kan vi ta bort... Live split. Verkar musiken... Verkar det vara hyfsat bra volym, eller? Fint med två X där i början också. Eller just det, det är inte två... Nu ska vi se, det är inte X. Det är två kors. Jag måste kolla en gång på den amerikanska... Jag ska googla fram den amerikanska... bilden. Ja just det, det är inget kors. Det är inget kors på Dracula X på den amerikanska. Utan det är ett liksom blodigt kryss bara. Okej, okay, password. Options. Vi ser kontrollerna. Attack Y. Jump B. Det är bra. Item. Item crash X. Ja, men det är säkert bra. ...95 kom detta. Just det, vi måste ändra... Vi måste ändra... Ändra lite på Twitch. Ska vi se. Dracula XX. Ja, just det, det är superkraften där, ja. Ska man ha den på X? Ja, men det är nog bra på X. Vi testar. Tror jag ska... Höja volymen för mig själv lite. Så. Känner väl lite på det. Bara vänja mig lite vid hoppen här. Lite skillnad mot Super Star Wars.
man får en väldigt stor skillnad i hoppen liksom. När man väl har hoppat, då finns det ingen återvändo. När man väl har hoppat så finns det ingen återvändo. Ja, just det, Korea Dodge. Man kan... Du kan hoppa så här, ska vi se. Oj. Kanske jag ska kolla manualen till det. Eller just det, jag har ju bara den japanska manualen. Vi googlar fram. Dracula X Controls. Left right duck, attack with your whip. Use item, det ska vi inte göra nu, men det är upp och en knapp, okej. Okay. Eller är det rätt spel förresten? Där har vi den. BB, just det. Det stämmer, BB. Okej, men då är jag med. Upp och Y verkar vara item. X, då är det item crush. Ultimate item attack. Kör vi. Tjänar lite på det. Okej. Det var en sån. Man kan inte göra det hoppet upp på en trappa, va? Jo, det kan man. Oops. Måste experimentera lite bara så vi lär oss. Man lär sig spelmekaniken. Ah! Okej, fel knapp. Ja, det kan jag tänka mig att de gör. Som här till exempel nu då. Stå på dem. Vi måste kolla vad som finns här också. Hjärta. Mm. Känns inte som att det ska gå här, va? Nej. Nu duckar man så tog man ingen, fick man inte någon sån här, vad heter det? Man kastas tillbaka. Man kan ducka för att hålla sig på plats, bra. Som om man står på en plattform där man riskerar att knuffas undan så kan man ducka. Aj.
Vi tar mycket stryk. Vi tar för mycket stryk. Kommer vi ens över här? Ja, det gör vi. Jag behöver mat. Ah, okej. Jesus. Nej, fel knapp, fel knapp. Dålig topp. Dålig topp. Svettig boss här, eller? Jag minns inget av hur det här, vad det är för bossar och så. Men jag vet ju att detta vapnet är bra. Skit, vi tar stryk. Svettigt. Nu ska vi se, är det här någon form av password där? Nej, det är det inte, va? Det är password. Sparar vi. De är inte jättetydliga med det. Ja, just det, vi har alla mina Lord of the Rings passwords i den också. Let's go.
mysig musik i de här spelen alltså. Ah. Okej, spring. Oops. Okej, vi provar igen. Hur mycket tid jag har här framme. Okej, där måste vi hoppa. Inte hoppa på någon sånt. Jag tänkte mest på hur mycket tid vi har innan den faller ner. Nej, fel knapp. Väldigt lätt att trycka på den knappen. Jag kanske ska byta knapp. Okej, vi har lite tid har vi. Håll. Prova igen. Vi testar bara att piska dem. Kanske har tillräckligt med tid. Spelet markerar. Annan skuld.
Och vi har lite HP. Jag vet inte om det är det amerikanska versionen. Oh. De tål en del. Oops. Okej, vi tar den. Jäklar, okej, de slår. Finns det något här förresten? Nej. De får vi vara lite mer aggressiva på. Ändå fin svårighetsgrad i de här spelen. Nah. Jag ville göra ett dubbelhopp där. Gå igen. Ah, samma fel igen. Mm.
Nej, aldrig spelat. Det är på Nintendo 64 är det, va? Okej, bort härifrån. Här tar vi massa stryk. Inte den. Eller för sig, vill vi ha den där kanske? Tar mycket stryk. Vi tar för mycket stryk. Har vi obefintlig HP. Och då rör vi. Finns väl inget sätt som jag kan överleva det här. Eller? Nej. Frågan är vad det är för boss på den här banan. Det minns jag inte heller. Säkert någon svettig.
Okej, och de här liven måste vi få med oss till bossen. Eller vi måste få med oss liven längre in i spelet. Just det, längst upp ser vi liven. Ja, vi ser dem inte förrän vi pausar. Jag undrade just vart man såg liven. Ett liv. Det är väl en uppföljare på gång, eller det är väl ett spel, vad heter det? Bloodstained och så någonting mer som ska vara någon slags uppföljare till Symphony of the Night, va? Som är på gång. Den är väl inte klar ännu. Eller inofficiell uppföljare kanske. Ja, det känns väl som att de kommer släppa den på PC också så småningom. Fel knapp. Försvinner den efter ett tag? Gör den, bra. Alltså de jäkla slagen. Hur ska man kontra dem? Ah, så missar vi den. Fasen också. Så ska
Så fladdermusen verkar... Ta den nu, ta den. Fladdermusen verkar det som att den blir stor. När man slår den stora så blir den små. Flyger den runt lite. Så vi får nog akta oss för den. Ta inte stryk här. Får en kniv. Aj. Nej, riktigt dåligt. Okej, man vill inte hamna i kanterna där. Då kör vi om. Han verkar inte så jättesvår. Om man inte har fler faser. Castlevania är alltid fint. Gillar inte det stället. Man har lite tid på sig verkar det som när de börjar falla ner. Då hinner man fortfarande stå kvar och hoppa. För mycket stryk. Jag har bara spelat igenom Castlevania 4 och det första på Game Boy. Ah, inte hoppa in i fiender, inte hoppa in i fiender. Nu tappar vi ett liv ändå här. I livet måste jag få med mig högre upp. Den fienden får man antingen bara tok attackera på eller ha tålamod och stå sega på den. Har vi för lite HP?
Så fick du ändå in en träff. Vill vi ha yxan? Vi vill ha yxan, tror jag. Det är något skumt jäkla. Bra, bra, bra. Sista. Amen. Hade den sista kunnat ta mig där? Jag hade den, va? Jag tror att den sista gjorde lite skada där, va? Det hade varit surt. Det hade varit surt. Password. Bredd grad. Testar vi. Nästa. Ännu mer fin musik. Ah.
Oh, den vill jag. Korset. Extra liv eller? Okej, man får extra liv på 20 000 poäng. Ah, inte in i den. Ah, så står du där nere, ja, såklart. Dåligt. Okej. Prova igen. Tjena Davidson. Testa den andra vägen nu då. Ont. Ont. Ah. Just det, vi har inget vapen. Då dör jag här. Eller, okej, okay, man kan... Aha. Man kan använda specialattack utan att ha något vapen. Men det var bra att känna till. Då kan vi alltså, även om vi inte har någon special item, så kan vi använda specialattack. Men vi kommer till användning. Oops. Let's go.
Ah. Sent. Ah, tar vi dubbelskada. Hur ska man göra? Få bort honom. Ah, så kommer han där nere, såklart. Måste jag slösa en sån här? Kanske är bäst. Det är nästan så att man vill ta den. Nej, okej. Okay. Jag behöver väl ta den då. Oddsen på att vi, eller sannolikheten att vi ramlar ner här är 50%. Kommer den? Ja, den kommer tillbaka. Finns det väggbiff? Nej. Alltså det är äckligt, ibland när man hoppar upp i taket så slår man i huvudet i någonting. Alltså när man hoppar upp utanför skärmen. Ducka. Oh, vad är det här? Så jag måste ha yxan här, eller? Den var ju inte snäll. Jag ser ingen annan väg, jag måste ha yxan.
Aha. Okej. Så att om man har yxan där så kan man ta en annan väg. Den var lite fin faktiskt. Så man har yxan så kan man ta en annan väg där uppe. Det är nästan så vi vill testa det. Nästan så att jag vill testa det. Jag kanske borde testa det. Ta upp vägen istället. Visst, då får vi köra om det, men det kanske är värt det. Man går i detta. Ja, vi kan inte. Alltså, jag är nyfiken på vad som finns på den andra vägen. Vi måste testa det, va? Vad händer om vi dör? Nu är vi så här. Måste experimentera. Jag vill se först och främst, var börjar vi någonstans? Kan vi börja där? Det kan även vara så att det inte finns någonting där. Att det bara är trolleri. Så får vi spela om det. Och så hamnar vi här ändå. Nej, vi testar. Vi måste testa. Dracula XX. Se om vi kan hitta passwordet. Ska se, jag tror att det är rätt password här. Då är vi på rätt ställe i alla fall.
Vi måste testa i alla fall. Jag måste ta mig förbi första stället där med yxan och se om det... om det ens är möjligt. Det där var intressant. Okej, man kan använda specialattacken för att ta sig upp. Det var lite spännande. Och så kan man göra så för att ta sig ner. Nu ska han stå där och spotta. Hur ska jag... Okej, man får stå här borta då. Och här är vi döda. Men här är jag död. Ja. Det man kan... Man kan tvinga honom bakåt. Så jag vet inte hur den här itemen funkar riktigt. Ja, nu har vi kniven.
Ah. Jag trodde de skulle putta mig där. Hur... Okej. Alltså grejen är att jag vet ju inte vad som väntar där borta. Det kanske är en massa svettiga grejer. Så att det kanske inte bara är det hoppet. Jag vill veta om det är fler svettiga grejer där. Vi måste dit och kolla. Okej, där kan man inte stå. Stryk. Men okej, du kan inte hoppa därifrån. Thank you.
Är den borta sen förresten? Ja, vi testar att mosa den. Skulle kunna försöka ta med sig drycken hit också. Drycken skulle ju faktiskt funka. Oh. Skit också. Fick vi inte ens ett försök. Vi provar igen. Nej, nu dör vi. Okej, om jag får gissa. Den vägen kan leda oss. Så det kan finnas en annan väg där. Men det kan vara så att vi stöter på en svettig boss där. Så kommer vi fram och har inga liv. Och så blir vi mosade. Kan vara så.
Men, så medusorna är fina. Fina fiender. Undrar om man ska ta drycken då. Kanske ska ha drycken. Ja, vi får se vad som händer. Ja, just det, vi får inte. Där var, okej, där var kniven. Väldigt vad han skulle krångla nu då. Ah, vad i helskotta då? Vi får inte ens några försök. Jag kan inte hoppa. Okej, lila, blå, blå, lila, lila. Jag vill bara se vad som finns bakom nästa. Thank you.
Dåligt. Ännu sämre. Men vad i... Hoppen är oförlåtande i det här spelet ibland. Jag vill se vad som finns bakom den fienden bara längst upp. Se om det är något ännu värre där bakom. Var den fienden lite snällare i alla fall. Flippa på. Okej, vi tar det lugnt när vi kommer dit. Exakt. Får se till att ha lite HP där och så ducka. Så att vi inte flyger iväg. Skit i den. Okej.
Ja, just det kan man, va? Ah, det där var nära. Lite som i fåglarna i Super Star Wars då. Hoppar man högt så spånar de högt. Men jag måste ha släppt duckknappen precis där. Antar jag. Kommer upp precis där. Okej. Var det för att jag slängde ut piskan kanske? Man kanske knockas om man slänger ut piskan och tar skada, fastän man duckar. Amen. Svettigt. Ja, vi ger det några försök till. Jag vill kolla vad som finns på det stället. Vi kommer att ta oss in på det stället. Någon skärm längre fram i alla fall. Så jag får se vad som finns där. Även om vi inte gör det idag så tänker inte jag fortsätta med det här spelet förrän vi har sett vad som finns där. Lika bra att försöka. Spelet är ju inte så extremt långt ändå, så att vi kan lika gärna stanna upp här och undersöka. Oops. Amen. Sluta slå med piskan om du vet att du inte kommer träffa. Nu har vi lärt oss att slår man med piskan och tar stryk, då knockas man tillbaka. Då kan vi det. Behöver vi inte göra det fler gånger.
Men... Timingen där alltså. Fasen. Ska bara... Bara strunta i att slå honom. Ta stryk där istället. Så tar vi oss vidare i alla fall. Ner där. Ja, just det. Och en yxa i huvudet. Krångel, Janne. Ta det lugnt där. Fasen, nu gör jag samma sak igen. Exakt samma sak igen. Okej, nu kan vi det. Nu kan vi det sättet att dö på. Jag har väl lärt oss det sättet att dö på. Behöver vi inte göra det fler gånger. Ska vi se om vi kan hitta något nytt sätt att dö på. Lite för bråttom.
Sugen på hoppa där. Kommer den precis och stör. Väntar vi. Då väntar vi. Men, ja, vi klarar det. Nej, nej, nej. Fasen, jag hoppar för tidigt. Okej, vi dog av HP'n där. Ja, vi får börja här ju. Just det, vi dog inte av att ramla ner. Vi dog av HP'n. Svettiga herre. Jag vet inte, så trycker jag på fel knapp. Men det här är ju inte sant, vad fan. Okej, vi har lite kvar. Vi får lösa det på något sätt. Nu måste jag alltså hoppa tillbaka, va? Strats. Men svettiga. Okej, han hoppar iväg. Vad är det här för ställe? Vi lyckades ta oss igenom det, men okej. Då är det inte så svårt, då vet jag. Då kan vi ta oss hit ganska rätt. Men det här känns oroväckande.
här känns oroväckande. Vill jag ha den? Jag vill ha yxan. Det här är ju en boss nu alltså. Nyckel. Är det en specialitem? Det här kollar jag upp i manualen. Dracula X key. Items. Okej, det är tydligen en osårbarhets-item. Man kan aktivera den så är en osårbar ett litet tag, eller? Ja, vi tar med oss nyckeln i alla fall. Okej, vad ser vi där? Ett svärd. En lans. Oh, nu, okej, jag blev grön. Au. Au. Ouch. Det där kändes inte optimalt. Ändå stryk där, okej. Tråkigt ställe att stå på. Nu, hur många gånger kan jag använda den? Synd.
Men jag kan använda den hur många gånger som helst, va? Jag såg ingen mätare på den. Jag förlorar inga hjärtan på det heller. Så att den där är nog inte så svår. Vi kan göra något försök till. Klockan är 14. Nu vet vi att vi kan ta oss fram dit. Och den itemen såg ut att vara skitbra. Den ska vi klara. Den bossen ska vi klara. Nej. Ja, just det. Jag behövde ett vapen här. Det var tråkigt. Men så här kanske. Nej. Det här kommer jag inte förbi, va? Jo. God afternoon. Prova vi igen här. Just det, vi måste förbi här först. Talar vi det? Ja, du gjorde det. Men nu har vi ingen HP. Nej, nu dör vi.
Okej, då får vi fortsätta här i alla fall. Får vi fortsätta här. Det är bättre att dö av HP:n här då. Men, den här vet jag inte riktigt. Hur? Jag vet inte, jag tar mig ner utan att få knockback åt höger. Det är sån Super Famicom. Okej, vi är här. Nytt försök. Det gick ju ganska smidigt att ta sig hit ändå. Måste jag säga. Det var ingen HP, men skitsamma. Jag satt den. Den var inte så svår. Jag hävdar att den var extremt lätt när man hittade hur man skulle göra. Nyckeln är ju nyckeln helt enkelt. Nyckeln är nyckeln. Fantastiskt. Vad händer nu då? Okej, då hamnar vi här. Istället för att vi hamnar där nere. Vi får kolla vad som händer här då. Undrar om vi ska ha med oss nyckeln. Kan det vara så svettigt? Det är inte... Om det är så att man ska ha med sig nyckeln för att, alltså långt in i spelet för att lyckas låsa upp någonting, då är det inte säkert att vi kommer att göra det. Jag tror inte jag får behålla den om jag dör. Så svettiga ska vi inte vara. I så fall måste jag kolla upp i en guide eller någonting hur man ska göra.
Får vi välja här? Ja, jag vill ju uppåt. Riktigt fin musik. Hur ska det här gå till då? Ah, nu tar jag stryk som... Ah, sluta nu. Sluta nu. Helt värdelöst. Det där var bara dåligt av mig. Ja, stanna inte där, stanna inte där. Men jag, om jag får gissa så nyckeln ska man säkert ha med sig då. Fram till någon fängelsecell någonstans och låsa upp någonting och rädda någon. Eller så är nyckeln bara ett jäkligt bra specialitem, men det verkar konstigt. Jag tror att man ska ha med sig nyckeln. Antingen hit, eller så skulle man gå åt höger där nere, där vi fick välja vart man ska gå. Vi kan ju kolla, vi kanske kan försöka oss på det också. Det är bara att hoppa tillbaka till föregående password. I så fall. Men, störande fiender. Jäklar, okej. Inte in i taggarna. Han kommer kasta en yxa i huvudet på mig så dör jag. Ah, okej. Okay. Ja, det såg ut som att man kunde använda nyckeln hur mycket som helst. Okej. Okay. Ah. Ah.
fastnar jag i väggen. Men ja, vi kan göra ett försök till här. Sista försöket, sen rundar vi av. Nu kollar vi vad som finns. Nej, det fanns inget åt höger, bra. Då vet vi. De här jäkla skeletten alltså. Jag vet inte vad jag ska göra här riktigt. Det är så mycket skit liksom. Den fienden där längst upp, skelettet som kastar fladdermössen som kommer, det är liksom... Man mår inte bra på det här stället. Kniven är väl ganska bra rakt fram. Okej, det där var inte optimalt. Ah. Ska vi ta lite HP? Vi tappade all HP istället. Straffades. Okej. Skit. Spring. Vad är det här nu då? Thank you.
Såg ut som att det var slutet där. Bort härifrån. Den här undrar jag. Om jag får gissa nu. Så kan vi gå ut hit, va? Ja. Men den dörren kanske vi kan låsa upp med nyckeln. Jag tror att det är det. Så för att ta sig dit så måste man... Men det är nog inte så svårt. Det är bara jäkligt svettigt. Man måste alltså ta upp vägen. Man måste gå tillbaka två password. Ta med sig nyckeln. Inte dö någonting på vägen fram hit. Och så använda nyckeln där. Då räddar man någon. Eller öppnar en ny dörr. Nej, fel håll. Nice. Men då kanske vi ska testa. Kanske ska göra försök att få med oss nyckeln dit då. Jag tror vi ska göra det, fast inte nu, inte nu. Vi har gjort tillräckligt med progress idag. Men det känns rent logiskt, borde det vara där man kan använda nyckeln. En dörr liksom, varför har de annars satt dörren där? Det skulle kunna vara att man får gå vidare dit sen när man har besegrat bossen, men det tror jag inte. Så jag tror man ska använda nyckeln där. All right, vi tar och rundar av här. Jag fortsätter sen vid 17-tiden med lite Lord of the Rings- sen vi kan lyckas nöta oss vidare i det spelet. Kör vi någon timme eller två. Ha en fortsatt fin dag, så kör vi sen igen. Ha det gott.